morgon. Åh, herregud. God morgon på er. Jag är typ förkyld och har ont i halsen. Men det hindrar inte mig från att vlogga sam på skolan. Så klockan är så här typ 7:30 nu. Och jag ska gå upp och sminka mig. För att jag ska åka om typ 1,5 timme. Så jag måste upp och fixa mig. Och sen mot skolan. Så då är jag typ klar och ska gå till bussen strax. 20:40 typ någonting. Men först måste jag ta ett par. En grej jag går på. Fan vad fel. Men ja, jag måste i varje fall ha ett par tights. Även om det kommer vara typ så här asvarmt. Så måste jag, för att jag ska ha teaterlektion. Och jag... kind of need tights. Så jag kommer byta om till det nu. Svätta sönder. Sen ska vi gå till bussen. Så då är jag på väg till bussen. Min röst är typ helt konstig. Igen. Vad heter man alltid heter. Men nu ska vi till bussen. Eller jag. Och ska jag till skolan. Och sen har jag en lektion. Eller jag har... Totalt har jag 2 lektioner idag. För jag har håltimma från 10:11 till 1. Och min mattelektion bara 1. Så man bara... Kul! Vi får se hur det här går.